Teet. Fantasialis laisas, nå vet jeg, jeg har aldrig set det stille av. Det er noen snabbere mann snurre frem det. Hun var for han vil livna. Hva heter det? Trøyer? Trøyer? Kan det hete det på... Trøyer? Ja, kom og... Ja, kom igjen, Ronaldo, jeg vil ha det. Ja, men det er bra. Och så en på upp med och så en Björn med en Arnason målskytt för han var inte så så nöjd Ronaldo Haaland och han får jätte tröja. Det är samma sak. Alltså om de nu byter kommer den andra målskytten alldeles bryr sig om att de måste snälla med hans hem eller lämna den eller med sina hem den i vi får se. Nu får vi ha hyvofun för en sista chansen. När chansen sista sekunden och så sista snabben och så blåser det sorg och så när de av var och så är det det och så hej tack jag vill ha din tröja snitt Oliver ja Aron Gunnar Larsson Larsson ja strunt att det blev 1-1 för det är väl bitat nurs får jag tröjan Ronaldo och Larsson gör det ja precis en sekund nu snitt efter det är fantastiskt att nå fel jag har sett någon snabb ans någon snabbare fram det hön varför han vivna en guldung. Vad heter tröjor? Tröjor, kan det heta det på Robertina Knöjor? Ja. Ja. Kom igen Ronaldo, jag vill ha Ronaldo. Ja, men det är bra. Och så en poäng. Bjarnason målskytt och sen för han var inte så nöjd Ronaldo. Ronaldo han får jätte tröjan. Det är sant om de nu byter kommer det djupen mot mamma Ronaldo ens blir sig snälla när de mot med hans hem eller med sina hem. De måste lämna den i en annan. Vi får se. Nu får vi vi hör en sista chansen sista sekunden snabba sekunden och så när nu blåser de av varmer så och så är det hej tack jag vill ha din tröja. Ja, gör snitt. Arno från Gunnarsson. Larsson Gunnar. Ja, strunt att det blev jag vill att Nurs har gett ett. Får jag tröjan Ronaldo? Larsson har gjort det ofta. Ja, precis. En sekund efter. Det är fantastiskt. Jag har aldrig sett någon snabbare fram. Varför har man det? Hanna, hön. Vi går livna.